så jag hälsar er alla hjärtligt välkomna till frukostseminariet. Och med det vill jag lämna över ordet till Birgitta Öymertz, programdirektör för Produktionslyftet, och som kommer att berätta om metodiken för Produktionslyftet. Så varsågod, Birgitta. Tack så mycket. Roligt att vara här i det här sammanhanget. Och jag tänkte att jag ska vi se om min presentation fungerar. Så jag ska börja med att ge en liten inledning i vad Produktionslyftet är för någonting och hur vi jobbar innan vi dyker ner i, på djupet i det fina arbete som Salt och Kvarn har gjort. Och om vi börjar lite från början så är Produktionslyftet ett nationellt program. Vi har hållit på länge, sedan 2007. Med att bidra till att skapa kraft att förändra i företag och organisationer. Och det gör vi många tillsammans. Jag tror det är det som är en av styrkorna med Produktionslyftet, att vi gör detta verkligen i samverkan. Och det är, ni ser många logotyper där. Jag kommer återkomma lite till vilka vi är i slutet av min del. Men jag tänkte särskilt trycka på att vi har både IF Metall och Teknikföretagen med som loggor där. Och vikten av det här med att ha den drivkraften från deras sida med både lednings- och medarbetars engagemang och att de är med både i liksom det övergripande arbetet i Produktionslyftets styrelse men också när vi jobbar mer operativt i företag. Och just nu var det, är det de branschföreningarna här, men jag tänker på livsmedelsföretagen och motsvarande inom era bransch och andra branscher, att man på det sättet jobbar med samverkan. Sen har vi i mitten på den här bilden står det kraft att förändra, och det här tänkte jag skulle säga några mer ord om vad vi menar med det. Och det vi jobbar med i Produktionslyftet är att fundera lite på varför förändrar vi, och då kan man ju ha det så att vi känner att vi måste förändra, och det är mycket saker som händer i vår omvärld som gör att vi kan känna den här pressen utifrån med ändrade kundkrav, ökad konkurrens, prispress, utdaterad teknik, nya regelverk och så vidare. Men det finns en annan del av den här, en annan sida av det som vi jobbar mycket med att lyfta. Så att vi kommer bort ifrån vi måste så mycket det går och få den här drivkraften i vi vill. För vi ser att det skapar en sån positiv drivkraft på många sätt. Och det handlar ju om att skapa lust att lära, vilja att skapa det här värdet, engagemang, att man ser möjligheter med sin, det vi gör. Kanske baserat på att det finns ny teknik och ny kunskap som kommer in och digitala verktyg, nya affärer och så. Så att mycket handlar om att öka fokuset och hitta drivkraften i det här med vi vill. Vi har också en annan bild som lite illustrerar det här, att man kan titta på behov av förändring och ha väldigt akuta behov där vi tvingas att skära kostnader och öka pressen och arbeta hårdare när vi har det här behovet. Men det vi i Produktionslyftet jobbar mycket med, det är att ha det här lite mer långsiktiga perspektivet. Det går inte lika fort, men det är någonting som är starkare långsiktigt, att engagera alla medarbetare, att jobba med att lära nytt med respekt för individen, den här långsiktigheten som jag nämnde, och att arbeta då på det sättet smartare. Så den här gröna pilen, den har vi för ögonen i allt arbete som vi gör. Och om vi då ytterligare tar ett steg i det här kraft att förändra, så handlar det både om förmåga och om vilja. Och viljan har vi pratat om, men vi behöver också bygga förmågan, öka kunskapen, träna på nya arbetssätt och metoder och så vidare. Och det vill vi göra genom att både ständigt förbättra, men också kunna ta lite större steg i förnyelse. Så det är hela det här alla de här perspektiven som vi har med i arbetet i Produktionslyftet. Och när vi jobbar med det här så har vi några olika steg i det här arbetet. Dels jobbar vi med inspiration och insiktsseminarier och pratar på den här typen av tillfällen för att visa på möjligheterna. Och vi jobbar också med kortare program, startprogram där man kan börja jobba med sin egen verksamhet och sen då det längre, och kanske det, eller det som är mycket av kärnan i Produktionslyftets arbete, det här 18 månaders utvecklingsprogrammet, och som Salt och Kvarn också kommer berätta om sitt arbete i. Och sen kan man jobba med fortsättningsprogram och förstärka ytterligare. Och kopplat till detta också ha utbildningar och inte minst lean produktion och lean ledarskap att fördjupa, så att vi
tillsammans med er företag bygger er förmåga. Lite att du pratar om det här med hjälp till självhjälp, att skapa sin egen framtid på ett bra sätt då. Och om vi går in lite mer då på det här som är i mitten, utvecklingsprogrammet som vi tittar på. Och då har vi gått och se vad är det som händer i de företagen vi jobbar med. Och några olika huvuddelar som vi kan se är att företagskulturen utvecklas. Och att det är många som uttrycker det som att det är ett nytt företag. Men just det här att man jobbar tillsammans på ett annat sätt. Och att skapa en kulturförändring, det är en ganska stor sak. Så det är någonting vi verkligen känner att det här långsiktiga programmet gör det möjligt då, att jobba med en kulturförändring. Och vi ser också det att det ger en bättre arbetsplats. Och inte minst lyssnar vi på vad IF Metall och IF Metalls medlemmar har sagt, eftersom vi jobbar mycket med dem, och som uppfattar att det här blir bättre arbetsplatser. Vi ser också att det blir bestående resultat när vi kommer tillbaks långt efter att vi inte jobbar aktivt i de här 18 månaderna längre tillsammans med företaget, så fortsätter man att jobba och utveckla sin verksamhet. Och vi kan också se det på nyckeltal att det lönar sig. Och jag brukar trycka på det att företag som går in i produktionslyftet, att ibland kommer initiativet ifrån en styrelseledamot som har sett arbete i ett annat företag. Det kan också komma ifrån någon medarbetare som har sett, eller från IF Metall som har sett att det här är någonting man har sett på andra ställen har gett bra effekter, eller att det är någon i verksamheten som har hört kring det här då. Och just att det kommer ifrån olika håll ser jag som att vi har fått med en helhet. Man verkligen ger bidrag i de här olika perspektiven då. Och vi har jobbat med ungefär 300 företag i de här längre programmen. Merparten är små och medelstora företag, men också stora koncerner. Mest tillverkande industri, men också inom en rad olika branscher. Så vi ser att det här är ingenting som är specifikt för en viss bransch, utan det här är ett arbetssätt som funkar väldigt brett. Och den här metodiken då på 18 månader, om vi går in lite översiktligt på vad den innehåller, så är det först en del när man jobbar med att skapa en samsyn och en drivkraft. Och det gör vi tillsammans med en styrgrupp i företaget. Och en styrgrupp, då har vi att det ska både vara ledning och medarbetare, fackligt perspektiv och förändringsledare och en spridning på olika delar av företaget, så att man får olika perspektiv och kan skapa den här samsynen om hur man ska jobba framåt och en drivkraft i att faktiskt ta sig an den uppgiften. Och sen gå ut och göra i praktiken för att lära och skapa sitt eget ägarskap och djup förståelse för nya arbetssätt och metoder och verktyg. Och allt detta utgår ifrån företagens egna utmaningar och behov. Metodiken finns där i botten och den utgår ifrån just att det är företagens egna utmaningar som är det som är i fokus då. Och sen i sista delen att skapa det här uthållighet med att jobba med ledarskap och en bred spridning i företaget då. Så det är lite kortfattat hur den här metodiken ser ut. Och vi som jobbar med att utveckla och driva arbetet finns över hela landet. Ni ser en färsk bild på alla coacherna som träffades här om veckan. Och vi har dels regionledare i varje av de här 8 regionerna på kartan och i samverkan med olika aktörer. Och nationellt så har vi en kvalitetssäkring och utveckling och koordinering. Och Johanna, jag tänkte snart släppa in dig. Du är en av dem som har lite flera hattar i det här arbetet. Dels är du regionledare i Stockholm och dels jobbar du med utveckling med metodiken med din KTH. Del med forskningsperspektiv och så. Och dessutom så jobbar du som coach. Så du är ett bra exempel på att ha den här verkligen breda angreppet i arbetet här då. Så jag tänkte att jag släpper in dig så får du berätta lite vem du är, Johanna. Tack så mycket, Birgitta, för den presentationen. Ja, det stämmer. Och jag har jobbat i produktionslyftet nu i 11 år och tycker fortfarande är så otroligt spännande och se det här utvecklingsarbetet som sker ute på företagen. Så därför är vi också väldigt glada idag att få ett exempelföretag som Salt och Kvarn. Och i min roll som coach då så fick jag
följa dem under 2015-2017. Och vi kan ta nästa bild där. Det här är generiskt, så här jobbar vi med alla företag vi jobbar med. Men jag tycker det är viktigt ändå att ni förstår att vi gör det utifrån respektive företags behov och utmaningar. Så det första vi gör tillsammans med den här styrgruppen, som består ofta då av ledningspersoner, nyckelpersoner och som Birgitta sa, någon facklig eller medarbetarrepresentant, är att förstå hur ser nuläget är. Vad är de största utmaningarna och behoven för företaget? Vad är det som, vart brinner det mest eller skaver? Och det där ser ju självklart väldigt olika ut. Och då tillsammans, genom att vi har olika workshops, så identifierar vi utmaningarna. Men framförallt skapar oss en tydlig bild om vart är det här företaget vill nå eller behöver nå. Det kan till och med handla om överlevnad för vissa företag. När jag kom in på Salt och Kvarn 2015 så blev vi kontaktade på KTH av en tidigare KTH-student som hade gjort exjobb på Salt och Kvarn. Och han såg att ja, det har ju hänt väldigt mycket på kort tid och företaget växer så det knakar. Vi behöver nog lite hjälp. Så då var det precis det här vi gjorde. Och det som blev tydligt där, just från Salt och Kvarns sida, om jag ger lite bakgrund här innan vi släpper in Jonas och Slobodan, det var att mycket var på plats när det gällde värderingar och principer. Sånt arbete som man annars får jobba väldigt hårt med, till exempel i ett önskat läge. Hur ska vi tänka när vi jobbar på det här bolaget? Det var tydlig koppling till hållbarhet, att de visste att man ska jobba med det miljömässiga, sociala och ekonomiska. Men det var stora utmaningar i ekonomin. Det var, när de hade vuxit snabbt, så var det struligt i många processer och medarbetarna fick jobba väldigt, väldigt hårt helt enkelt. Så jag tyckte det var en väldigt bra ingångsfaktor, att de hade som den här pilen som Birgitta visade nyss. Det handlade om att jobba väldigt hårt, men det gick inte. De kunde inte bara jobba hårdare utan var tvungna att hitta nya arbetssätt. Så det var ingången och de gjorde en fantastisk resa under de 2 åren. Jag fick äran att vara med och coacha. Men jag tänker att vi släpper in Jonas och Slobodan så att ni får berätta mer om vad som har hänt sedan dess också. Nu är det ju ett tag sedan. Då tackar vi för det. Då ska vi se om vi kan få igång en dela video här också. Share screen. Då ska vi se här. Då undrar jag om det syns, det som ska synas. Det syns jättebra. Och vi påminner nu också er deltagare att ni är varmt välkomna att skriva frågor i chatten, så tar vi det löpande när det passar sen. Ja, bra. Ja, tack för att vi fick komma och berätta lite grann. Och först ska jag nämna så att både jag och Slobodan, vi har ju faktiskt fått vara med och skörda då. Så att vi ramlade in slutet 2018 och början 2019 då. Och då hade produktionslyftet redan jobbat ett tag med hela organisationen i Salt och Kvarn. Så det kan vara lite bra det. Och därför känns det extra bra att Johanna är med också, som var med från början. Och sen har vi Sebastian, som Johanna nämnde lite tidigare, som jobbar som nyckelperson hos oss också. Och både ringde och bad om hjälp, men också var med och drev på lean-arbetet och implementeringen under ett antal år då. Lite svartbältare i organisationen och stöd och styrning då. Så äras den som äras bör. Då ska vi se här om vi lyckas få till. Sådär, här är vi i alla fall. Jonas Regner heter jag. Jag är vd på Salt och Kvarn sedan i slutet på 2018. Och Slobodan Čarapić, varvledare och produktionschef. Jobbar på Salt och Kvarn sedan 2019, mitten på april. Precis. Och lite kort om Salt och Kvarn då. Vi bildades 1964. Vi omsätter ungefär 175 miljoner och drygt 45 anställda om man gör om det till heltid då, och vi har ungefär 200 produkter. Vi har 2 ben vi står på. Det ena är allt som är spannmålsbaserat
Och den andra, och vi har en egen kvarn längs med E4:an. Den har säkert många sett mot förbi. Den ligger här ute i Järna. Och sen är vi också Sveriges största russinförsäljare också. Så att vi har en hel del import då av ekologiska produkter från olika länder. Och framförallt är vi väldigt starka inom torkad frukt då. Vi är marknadsledare på fikon idag. Vi är det på russin och vi ligger tvåa på ett antal andra torkade fruktprodukter då. Med målet att bli etta då. Mer om det här kan ni läsa sen i det som skickas ut i efterhand då. Vi har en vision, friska människor och en frisk planet, där människa, djur och natur samexisterar för en meningsfullt liv och en hållbar framtid. Och det här är ju inte någonting som någon kan tacka nej till, tycker vi. Utifrån det här då, så har vi försökt att koppla ner det här på ett antal fokusområden som sen går ut då till mål i organisationen. Och mål är ganska viktigt när man jobbar med Lean, för man ska kunna mäta progress och så då. Vi har tre fokusområden. Mat som odlas i balans med naturen. Att ha en välmående verksamhet och en destination som inspirerar. Och med omsorg om våra medmänniskor. Och våra medmänniskor, det handlar inte bara om de som jobbar på Salt och Kvarn, utan det handlar om våra leverantörer också. Ekonomiskt och socialt hållbart betalt och villkor. Så. Vi jobbar också med någonting som är helt unikt, som är baserat på en forskning som gjordes i början på 2000-talet runt hela Östersjön som heter Beras. Och utifrån den då så ställdes det om ett antal gårdar som är ekologiska och kretsloppsodlingar. Och utifrån det här har vi utvecklat något vi kallar för bondens verktygslåda. Det vi premierar och ger bonden mer betalt ju mer den gör för miljön. Det innebär att vårt grundkrav är att våra spannmålsleverantörer är kravcertifierade. Och sen kan de tjäna mycket mer pengar och få mer betalt för det de gör om de gör ännu mera för planeten då. Någonting som är ganska viktigt, och framförallt idag när vi ser de här skenande priserna som sker, att även våra bönder får betalt så att de kan fortsätta. Men där kan ni läsa mer om mitt material som kommer ut i efterhand här också. Sådär. Yes. Som Johanna informerade, det här resan med produktionslyftet började på Salt och Kvarn 2015. 2016 gick en projekt på 18 månader efter beslutet från ledningen att sluta slösa på råvaror, tid och energi. Så under 18 månader gjordes en grund, man kan säga, vad gäller utbildningarna för många av våra enheter. Och sen fortsatte man med utbildningarna vidare. Då la man grund och till stabilitet, stabil grund vad gäller värderingar, principer och arbetsmetoder. Och jobbade vidare med flödet, med takt, visualisering, stopp på maskiner och 5S. Så det var stora aktiviteter inom hela verksamheten att jobba med förbättringarna och jobba med ordning och reda. Och den resultat ser vi idag, som lever i högsta grad. Efter 6 månader då har vi haft Saltos hållbara verksamheten och fortsatt att jobba med ständiga förbättringar och fortsatt att investera i utbildning för personal. Så av våra 43 anställda på Salt och Kvarn har mer än hälften, 25, har gått en hållbart ledarskapsutbildning på KTH. Och det är en fantastisk resa som vi har gjort. Och det är en av de bästa kurserna som jag har gått någonsin, som har bidragit till att vi har förstått mer hur allt hänger ihop och hur vi ska fortsätta att utveckla förbättringsarbetet på Salt och Kvarn. Precis. Och lite mer om just den här senaste satsningen med hållbart ledarskap. Det här är en bild som presenterades under utbildningen som hjälpte mig men många andra deltagare också att förstå hur allt hänger ihop. Och det är oerhört viktigt. Tidigare hade jag magkänsla att ja, men det här är rätt eller det här är fel eller är det så? Och många gånger var jag tveksam, vad är min roll som ledare och vad är min roll som medarbetare en gång i tiden.
Och med den här beskrivningen är det solklart för mig. Vad är det som förväntas av mig som ledare och vad förväntas av mig som ledare? Vilka förväntningar finns hos våra medarbetare? Och allt kan sorteras i de två, man kan säga, huvudgrupperna. FFA, det vill säga förmåga, förutsättningar och attityd. Och om man analyserar en händelse, en avvikelse eller en förbättring, eller det spelar ingen roll vad, allt kan sorteras i de tre begreppen. Alltså det finns ingenting som jag har kommit på att som hänger utanför. Och vi har jobbat med förutsättningar, förmågor och attityd. Och någonting som är viktigast för varje företag och för oss är, och som ledare, att odla bra attityd. Med bra attityd då kommer man långt i allt man gör. Och vi har satsat på förbättra förmågan i form av utbildningarna. Vi har skapat bättre förutsättningar i form av investeringar av maskiner. Det var ett samarbete, teamarbete i anläggningen. Och sen ska vi använda detta att leverera. Och det som vi har också lärt oss under den här utbildningen är att det är inte bara leveranserna som man förväntar sig att vi ska göra, utan förbättringar och lärande. Och det måste vara integrerat som en del av verksamheten. Alltså den går inte utan förbättringar och lärande att driva ett företag framgångsrikt. Och på slutet, om allt det här är på plats och vi jobbar enligt den här modellen, då kan vi leverera det som vi har lovat till våra kunder, till personalen, till ägare och till samhället. Och på sidan om finns det några bilder, PP-bilder, som visar också hur har vi lyckats med att uppnå servicegrad som var lågt i Kvarnprodukterna till att uppnå målet. Och nu 3 år i rad har Kvarn levererat servicegrad på mål eller strax ovanför mål. Reklamationer har gått ner och vi har skapat fantastiskt engagemang med förbättringar där 1% av totala omsättningen nådde vi under 2020. Och med detta vill jag säga också att i stort sett har vi finansierat alla våra investeringar i Kvarnen med hjälp av de här förbättringarna som vi har gjort. Jag ska försöka komma vidare här. Så här då. Sådär. Ja, så summa summarum, vi har ju sett otroligt stora vinster med Lean och produktionslyftet då, och det har ju påverkat hela företaget och från topp ända ut i frontlinjen. Och det som var intressant egentligen med den här produktionslyftet, det var väl att det fanns ett större engagemang, skulle jag säga, ute i linjen, och man såg större möjligheter ute i linjen än vad man såg i ledningen. Och det tycker jag är lite häftigt. Det är den här upp- och nedvända pyramiden då. Men det är lika viktigt att ledningen finns med också, har fullt engagemang och förståelse då. Vi har jobbat med Puls och Puff, det är alltså PDCA, förbättringshjulet. Och det där har ju bidragit med förbättringsvinster, ja, 1% av omsättning 2020. Men också bidragit till att vi har haft råd att investera vidare i verksamheten, vilket är otroligt häftigt. Det har varit självfinansierande. Ordning och reda med 5S bland annat. Vi har reducerat både spilltid och letande, alltså vår egen energi och vår egen tid. Och frigjort tid då för förbättringsarbete. Och här tror jag och vi att här finns en av de stora vinsterna i tänket med Lean och filosofin. Det handlar inte om att skära bort alla gånger. Det handlar om att ta bort processer och arbetssätt och annat som faktiskt stjäl tid. Och den här tiden faktiskt, den kan man använda till förbättringsarbete, att utveckla personalen, att bli bättre, skapa mervärde åt kunden. Och där finns den här långsiktiga effekten då. Vi har gjort väldigt stora lyft i förbättring av arbetsmiljö, både kvaliteten också och leveranserna. Servicegraden är ett område. Effektiviteten har ökat i verksamheten. Vi jobbar färre timmar på lagret med ökad arbetsrotation och mer omväxling också för medarbetarna. En av de stora, tror jag, stegen vi har tagit då sedan 2015, det är en kulturförändring då där
Vi har en väldigt gemensamma värderingar och principer hur vi jobbar, och vi har fått en väldigt och har en väldigt stark vi-känsla kring det här då. Det som är väldigt kul är också att vi har stärkt medarbetarindex. Vi mäter varje år. Vi får väldigt höga värden både på delaktighet, engagemang och nöjdhet. Och vi skulle vilja säga att vi härleder egentligen det mesta till arbetet som har gjorts under många år då med Lean i det här då. Och vi har förbättrat och standardiserat arbetssättet och skapat tålamod och insikten om att jobba med grundorsakerna istället för att lösa de här problemen som är synliga. Då slipper man göra om det från början igen. Och ja, det var väl lite kort och gott det vi ser har gett stora effekter för oss. Lite avslutningsvis då, Slobran gick runt och frågade organisationen. Vi har ju ett antal medarbetare som har varit med sedan 2015 innan dess och varit med och varit både drivande och deltagande i produktionslyftet. Och en av dem sa att produktionslyftet var ett projekt som inte dog ut, utan det lever i högsta grad på salt och kvarn. Och det här tycker jag är otroligt häftigt att se 6 år senare. En annan sa att vi har nu samsyn för hur vi standardiserar vårt arbete. Det har gett förbättrat arbetssätt, effektivisering och produktion och paketering. Lean har påverkat företaget från ledning ända ut i frontlinjen. Så att det är en del av vår kultur, det sitter i väggarna idag. Det är vårt arbetssätt, det är vårt tänk. Det är en integrerad del av vår vardag. Och det var egentligen så vi ville ha det också. Att avmystifiera, gör det inte krångligt, gör det enkelt begripligt för alla. Då händer det grejer. Hur gick det med våra 3 fokusområden då, kopplat till Lean då? Mat som odlas i balans i naturen. Ja, vi har ju faktiskt bidragit till de målen utifrån. Vi har mindre spill, vi har ökad effektivitet och vi har råd att premiera omställning i odlingsledet till våra bönder då. Välmående verksamhet och en destination som inspirerar. Vi har gått från röda till svarta siffror. Vi har framdrift i allt förbättringsarbete. Vi har ökat investeringarna och skapat investeringsförmåga hos oss. Och vi har ökat också leveransförmågan. Och omsorg om våra människor. Trivseln har ökat, delaktighet, engagemang och säkerhet. Och vi har nu än mer råd att bidra till rättvisa villkor i hela förädlingsledet bakåt också då. Och för den som är nyfiken på mer om salt och kvarn, ni kommer ju få 2 filer här efter. Den ena är den här PowerPoint-presentationen och sen också en hållbarhetsredovisning där det kan läsas mycket mer om salt och kvarn, vad vi gör och historik och annat här. Så det var väl ungefär det vi hade. Slår vi någonting mer? Ja, det är det stora. Så. Tusen tack. Jätteintressant. Så jag antar att det är många som har nyfikna frågor till er. Men annars så kan jag börja. Ni har ju berättat här med jättefina resultat. Jag blir såklart jätteglad att höra att det här arbetet lever kvar. Det var inte bara det här, som citatet sa, ett projekt som dör ut, utan ni håller i, tålamod, väldigt klokt ledarskap har ni ju. Men jag tänker att de här deltagarna, det kan ju vara några nu som inte jobbar med Lean som strategi i sin verksamhet. Kan ni berätta lite mer om hur ändå Lean kan bidra till för att stärka just konkurrenskraften i företaget? Ja, vad säger du? Ska du ta den? Hur vi kan stärka konkurrenskraften. Genom att vi jobbar med förbättringar och blir effektivare på det vi gör. Och det är det som är nyckeln, att leverera våra mål och att bli bättre med effektivare processer, med ständiga förbättringar och ständigt arbete med avvikelser som görs på ett strukturerat sätt. Så om vi utvecklar detta vidare och fortsätter att jobba med det, då ökar vi också vår konkurrens och då är vi mer lönsamma och bidrar till alla våra 4 intressenter som jag visade tidigare, både till personal, samhälle, ägarna, och på det sättet levererar de mål
som vi har lovat att göra. Den fjärde var kunden. Kunden, precis. Tack. Får vi inte glömma bort. Nej, precis. Ja. Ja, men jag kan flika i det slogan säger då att Lean, det handlar om att driva konkurrenskraftiga företag framåt. Men företag och verksamheter som också bidrar till samhälle och intressenterna. Och jag skulle säga också en intressent som vi har väldigt mycket fokus på, det är vår egen organisation. För att kraften i alla företag, det kommer ur medarbetarna faktiskt, deras engagemang och vilja och förmåga. Och vår förmåga som ledare också att ge förutsättningar att uppnå mål. Så här finns det mycket faktiskt som går att hämta ur. Och jag skulle vilja säga att det finns nog inget företag idag som får ut den fulla potentialen av den organisation man har. Och den dagen vi har de företagen, då kommer vi vara extremt konkurrenskraftiga. Den andra delen är egentligen att med Lean så blir det väldigt tydligt vilka saker vi gör som bidrar till att skapa någon form av värde för företaget och vilka saker vi gör som bara leder till att vi spiller bort tid. Det är en ganska elak och tråkig process när man blir medveten om att det vi lägger tid på kanske inte bidrar, utan det är som ett plåster på ett stort sår. Det hjälper inte så mycket, det bara döljer själva grundorsaken. Det behöver sys. Och det tycker jag finns ett otroligt stort värde där då. Och sen gör ju Lean också, det har ju tvingat oss också att ha en röd tråd från ägardirektivet, från ägarna och styrelsen till mig som vd, att sen bryta ner det här på konkreta mål som vi sen kan ta ut till varenda medarbetare i hela organisationen. Och ni kan förstå den stolthet som finns i organisationen när man faktiskt kan se på vilket sätt jag kan bidra till hela Salto Kvarns verksamhet. Att det blir tydligt, det blir synligt, det blir visuellt. Och det är otroligt häftigt. Och den sista är väl egentligen att med Lean också så tar vi bort dramatiken i att lyfta problem och fel. Vi ser det som möjligheter. Det är bättre att vi lyfter upp det som inte funkar än att dölja det. För då faktiskt då döljer vi också en förbättringspotential. Då. Och det tror jag har gjort att många känner att det är ganska roligt att gå till jobbet också. När det blir fel, då ser vi det som en möjlighet faktiskt att förbättra oss. Inte som någonting som någon ska ta ansvar för på det sättet som man kanske har i mer traditionella företag. Ja, det var en lång. Det finns mycket bra. Tack, jätteklokt svar. Det är inte lätt, men det är härligt att se er som ledare som tar det här på allvar och håller i. Det har kommit in några frågor. Och en till dig, Jonas, då. När du kom in som ny vd, du kom in och fick skörda, som du sa. Det är relativt vanligt att man kanske vill börja om, sätta sin egna prägel, men jag upplever att du valde att fortsätta på befintlig resa. Vad fick dig att göra eller inse det? Ja, det var egentligen ledningsgruppen. Jag hade jobbat lite grann med Lean tidigare, mitt tidigare jobb. Då hette det Lead i det företaget då, men det var ungefär samma principer och hade sett kraften i det. Men när jag kom till Salto Kvarn då, då var faktiskt ledningen väldigt insåld i Lean, så att de sa faktiskt, Jonas, du måste gå den här kursen på KTH på en gång. Så att det var väl egentligen, jag hade inget val. Som sagt, och det gjorde jag ganska direkt då, som jag tyckte var otroligt bra. Både för min egen förståelse och förstå organisationen och var de var. Och sen så faktiskt, det finns otroligt mycket bra i Lean. Också utifrån ett ledarskap på att skapa bra värdering i en organisation. Och jag tror att det är också ett sätt att jobba med hållbara företag. Så att, ja, det var bara att ta det vidare. Jag var glad för att det var flera andra som hade jobbat stenhårt under 2,5 år och förjobbat. Mm. Ja. Tack för ditt svar. Jag har fått en annan fråga och jag kan ställa den till dig, Slobodan. Ingrid skriver så här, intressant. Jag har upplevt att när nyckelpersoner byts ut eller vid stora organisationsförändringar så att då kan hela arbetet stanna av. Ni har båda kommit in i företaget när arbetet pågått en tid men kanske inte var befäst helt ut. Hur gjorde ni då för att komma in i arbetet och ta det till er fullt ut? Var det svårt, Slobodan? Alltså, jag har jobbat, innan jag började på Salto Kvarn, jag har jobbat med Lean tidigare och jag har förstått en hel del hur det hänger ihop. Men Jonas berättade att Jonas fick gå en kurs hållbart ledarskap när Jonas började och när jag började, Jonas skickade mig på samma kurs och det var fantastiskt bra.
Så det här bidraget, det här kunskapen, alltså jag ser den här kopplingen mellan att arbeta på ett företag och se de här flödena, se potentialen och se, och sen få en teoretisk utbildning. Det är ett måste om man ska utvecklas, om man ska utveckla. Så jag ser det här som en nödvändig satsning på varje företag. Utbilda sin personal och ge dem förutsättningarna att göra ett bra jobb och jobba med förbättringarna. Och så vi har tagit över en del, men för mig var det ingen tvekan om att Lean är viktigt, eftersom det har jag förstått. Men jag kan blicka tillbaka lite grann. Min erfarenhet är så att högsta ledningen, jag har sett vissa fall där de var inte med på det här med Lean och såg inte att det var viktigt. Och då är det otroligt svårt att driva en sån förbättring och förändring i en organisation om ledningen är inte med. Och Saltokvarn är precis tvärtom. Ledningen är absolut med, och det syns i de bidrag som vi får ifrån ledningen och ger till våra medarbetare. Jag tror också att i och med att vi har integrerat det här som en del i verksamhetens vanliga arbetssätt, då innebär det att de som kommer in som nya, de liksom bjuds in eller rycks in i det här på en gång då, så att det sitter i väggarna. Det är ingenting konstigt, vi har inte mystifierat det, vi har gjort det begripligt, det är väldigt konkret, det är närvarande varje dag. Och jag tror att det är det som är egentligen skyddet för att nyckelpersoner försvinner, så att säga också, att det lever kvar då. Men det gäller att underhålla och ge det kärlek varje dag. Och det tror jag, som Slobodan säger, det handlar om att alla är engagerade och att vi har ledarskap som också lyfter det här hela tiden. Så det är nog skydd. Och sen från ledningens sida också, det finns ett begrepp som heter att se matchen. Gemba på japanska. Det är oerhört viktigt. Är man inte med i verksamheten fysisk, om man har fysisk verksamhet, då funkar det inte att man sitter på kontoret och tror att man förstår en utmaning eller ett behov att förbättra någonting. Då är det helt fel. Ledningen måste vara med. Om ledningen är inte intresserad att vara med, då är det attitydfråga. Och då måste man jobba med det. Så det är absolut nödvändigt att visa att det här är viktigt och jag vill bidra. Och ibland räcker det som att ledningen visar sig, och då bidrar man och genom att berätta att det här är viktigt. Jag uppskattar att du gör. Jag förstår inte riktigt vad ni håller på med. Det jag uppskattat och förstår att det här är viktigt. Så. Den ser vi på alla företag, så bra att ni trycker på det. Det måste finnas uppföljning och efterfrågan från ledningen, annars så avstannar arbetet. Jag har fått in några frågor till, men i samband med det här fokus på ledare då, och ni nämnde det lite innan, har ni skickat alla ledare på utbildning? Ja, i princip så har vi gjort det. Och för oss är inte bara chefer lika med ledare, utan det finns nyckelpersoner i verksamheten som jobbar med projektledning, som är kompetenta yrkesmänniskor, påverkar andra eller bra rollmodeller för andra. Så att man kan säga att de här 25 är ju kanske 9 chefer, resten är faktiskt nyckelmedarbetare i organisationen. Så att ja, vi kör iväg så många vi bara kan och har fortsatt med det. Jag kan berätta bara ett exempel. Vi har jobbat mycket med en bok som Bengt Savén har skrivit, Ledarstegen, och vi använder den boken, och personligen tycker jag att den är fantastisk. Och jag blir så glad när en medarbetare som jobbar i produktionen kommer till mig att säga, Slobodan, den här boken, var finns den någonstans? Så i stort sett varje medarbetare som har önskat sig eller att få den här boken, det har fått den. Och det är någonting som är grund för vår verksamhet som vi använder idag som en bibel, som vi brukar kalla det på Saltokvarn. Ett standardiserat ledarskap, det låter. Exakt. Ja. Jag går vidare med några frågor till. Birgitta, jag läser då Birgitta, om du inte vill ta den själv. Men, har ni arbetat mest i den producerande delen eller brett i företaget? Kan ni beskriva lite om det? Vi har jobbat brett. Det är inte Lean på riktigt om det bara är en produktionslinje som jobbar Lean, utan så vi har jobbat brett. Vi har det fullt integrerat i hela tjänstemannadelen också.
Och vi jobbar med det som kallas för daglig styrning. Vi kallar det för puls. Antingen varje dag eller minst en gång i veckan i alla team. Och det jobbar vi också med lite olika tekniker för att fånga upp avvikelser, för att följa upp resultat, alltså kvalitet, säkerhet och annat. Och sen delar vi ut en liten havrekärve också. Och det är vårt sätt att uppmuntra, uppmärksamma och belöna bra attityd. Vilket innebär att det är en feedback kan man säga som gruppen får göra på varandra vid det här tillfället. Där vi försöker förstärka bra beteenden. Vi hade ju med de här FFA där A står för attityd. Och det är precis det här det handlar om. Förstärk bra beteende som är i linje med våra värderingar. Och det här skapar en otroligt stark ryggrad i organisationen. Det skapar ett självförtroende och då händer det grejer. Mm. Tack. Ja, då har Helene skrivit en fråga som är lite, ja, vi kan fylla på det. Hur skulle ni beskriva förändringar kring medarbetares engagemang var frågan? Ja, det handlar också om ledarskap. Som jag nämnde tidigare, om ledningen är intresserad och vill vara med och lyssna och känna efter och bidra till att skapa bättre förutsättningar och ge bättre förmåga till våra medarbetare, då måste man vara med. Då måste man vara med fysiskt med de arbetsuppgifter som pågår i verksamheten och visa att man är intresserad, visa att man bryr sig och ha dialog med medarbetarna. Så det är det som jag skulle beskriva på det sättet. Tack. Inga mer frågor nu, men jag tror jag släpper in er Birgitta och Helene så ni kan. Jag vet att Helene hade några fler i alla fall. Ja, tack. Jag tänkte höra lite grann, hur skulle ni beskriva att ert arbetsmiljöarbete förbättrades? Just det. Ja, men vi har en systematik idag som har hjälpt oss att integrera det som en del i den vanliga, alltså i vanliga vardagen då. Och det innebär att vi har tagit hjälp av ett fantastiskt sinnrikt verktyg också som är gratis, som heter IA. Och det är arbetsmarknadspartner och det är några till som ligger bakom det här, och digitalt verktyg där du både kan jobba med riskvärdering, du kan via en app eller via datorn lägga in risker du har sett i verksamheten. Om det har ett oj, det händer nästan någonting, eller ett aj, nu gjorde jag mig illa. Och det här finns i systemet då. Sen jobbar vi med det här in som en del i vårt förbättringsarbete då. Och 2020 då minskade vi risken för skador i verksamheten. Jag tror det var 47% enligt det här verktyget. För den berättar också hur mycket bättre har arbetsplatsen blivit utifrån att ni har tagit action på det ni har rapporterat in och att ni anmäler in det här. Det här är ju avvikelser om man ska prata linspråk då. Allting är en avvikelse och så får man hantera utifrån det då. Och det har skapat bättre medvetenhet i organisationen. Det har tvingat oss som ska representera ledningen också att ta grepp om saker också och jobba med attityd och kultur. Det handlar inte alltid om att göra saker eller snickra saker eller svetsa saker, utan det handlar mer om att vi har medvetenhet om vad är det så regler som gäller och följer vi upp det också då. Så att ja, det är väl egentligen där då. Det som mäts blir gjort och sen använder vi det som avvikelser. Det här är avvikelser som vi följer upp. Vi har som mål att rapportera till exempel på en olycka, rapportera minst 5 observationer. Eftersom när olyckan inträffar, då är det retroaktivt. Och när man jobbar med observationerna, då är det proaktivt. Mm. Så den frågan ställer vi varje morgon på våra pulsmötena till alla våra medarbetare i alla våra enheter. Och det är absolut viktigaste. En av de viktigaste målen som vi jobbar med, det viktigaste, det är arbetsmiljö, kvalitet och leverans i den ordningen. Funkar inte arbetsmiljö, det funkar inget annat. Och företag som är duktiga på arbetsmiljö, de är duktiga på mycket annat och tvärtom.
Och för att ha bra arbetsmiljö, det som Jonas beskrev, det behövs struktur. Och det har vi lyckats engagera medarbetare, skapa struktur med rapportering av observationer och olyckor också. Och det är också ledarskap. Frågar man inte varje dag, utreder och visar att man bryr sig och tar på allvar de här observationerna, då funkar det inte i längden. Sen, det gäller också att ha en balans med ett antal observationer som kommer in, eftersom man ska ta hand om dem också. Så vi har lyckats på ett bra sätt att hitta en balans till, som vi kan jobba med. Så det är en rekommendation. IA heter appen. Och den är gratis. Jättehärligt svar att höra. Man blir varm i hjärtat när man hör att det går så framåt med arbetsmiljöarbetet. Jag har en liten klurig fråga som kanske Johanna får hjälpa till med där. Men var det något initialt som höll er tillbaka från att ta steget in i utvecklingsprogrammet? Och i så fall, hur valde ni att tänka då? Men kanske Johanna får hjälpa till där lite. Ja, som precis. Vi var ju inte, jag och Slobran var ju inte med. Vi ramlade in där och fick skörda frukterna 2018-19. Där. Men Johanna var med från sidan. Ja. Som och även Sebastian som är med i mötet. Ja, men när, det som jag minns då, som vi var inne lite på, så var ju det här första initiativet väldigt medarbetardrivet. Så det blev ju att jag och några kollegor också fick ha möten med ledningen för att försöka berätta vad andra företag har uppnått för resultat. Så lite övertalningskampanj till den, ja, ledningen som var då. Men då med ödmjukhet, för att det var väldigt pressat läge, röda siffror, ont om tid. Så det är ju den diskussionen vi har med alla företag. Hur ska man kunna avsätta tid för det här när det liksom, vi är stressade och pressade idag? Så det är ju därför jag är så tacksam för att ni trycker på det, Jonas och Slobodan, för att ni har den övertygelsen om att det är enda vägen att avsätta tid. Hur ska vi annars bli bättre, mer effektiva, få bort slöserier i verksamheten om vi inte reflekterar någon gång över förbättringsmöjligheterna som finns? Har vi tid för en fråga till? Jajamän. Jag tycker det är väldigt inspirerande att höra hur ni får ihop de här olika delarna med människor och miljö och ekonomi. Och det känns ju som verkligen en fråga som är högaktuell och där ni ju kan vara en förebild och föregångare kanske för andra, både branscher och inom branschen och så. Mm. Men vad är er utmaning som ni ser nu för er framåt? Vad kommer ni att jobba vidare med? För att man är ju väl aldrig klar på något Nej. Sätt, utan det är ständigt framåt. Så är det. Man kan säga utifrån Salt och Kvarns uppdrag från våra ägare, då är det ju dels att driva fortsatt omställning i odlingsledet då. En av de största planetära effekterna finns i maten vi äter och hur den odlas då. Men förståelsen för det finns inte fullt ut i samhället idag. En del vet, men alla förstår inte. Så det är lite grann som att ploga med en plog och ligga längst fram på motorvägen då. Det tar lite mer kraft då. Och utifrån det då så är det se till att fortsatt vara bra relevant för våra konsumenter och kunder. Också kunna visa vad vi bidrar med. Och där kom ju Lean in som en av skiftnycklarna i verktygslådan. Att skapa engagemang, skapa energi, jobba med rätt saker, systematiskt arbetssätt och så då. Den andra delen som jag skulle säga är en utmaning, det är att vi vill väldigt mycket, vi ser mycket potentialer då, och det är väl lite mer att härbärgera oss och ta tillräckligt lite i taget så att vi kan jobba med grundorsakerna och ha uthålligheten också att gå i mål med dem då. Vi är ju flera som är väldigt otåliga av oss och inte förvaltar utan vill driva vidare då. Och vi har ju lika mycket organisationen då, att alla vill och ser liksom den här kicken man får av att göra förbättringar då. Så det är väl egentligen de två stora skulle jag säga. Precis, och det som är utmaning för varje företag som har jobbat med Lean och introducerat, att få det här hjulet att snurra, att den här kurvan med förbättringar och avvikelse och resultat ifrån den
pekar uppåt hela tiden, medan den dippar något ner och sen går upp. Det får man acceptera, så att, inte, att man inte stannar och tappar det och ska börja om från början. Då fungerar det inte. Och det är det här som är viktigast som jag ser, att jobba hela tiden med de förbättringarna och avvikelserna tillsammans med våra kollegor. Jättespännande. Det känns verkligen som att ni stannar inte upp, utan ni fortsätter att utmana er själva och oss alla. Jättespännande. Jag tänker vi får nog avrunda frågestunden där, för tiden går fort.